objektorienterad programmering var det vi höll på med, eller skulle hålla på med i alla fall. Vad händer här egentligen? Jo, vi får ta och titta lite på de här föreläsningarna som är gjorda och som vi ska göra. Och jag har ju varit sjuk i influensan här, så därför så bidde det ingenting i förra veckan ju. Men vi hoppar inte över den här föreläsningen, för det är typ den viktigaste föreläsningen tror jag egentligen under kursen. Faktiskt, som är den här föreläsning 3. Så därför ska vi ta och köra igenom den här idag, föreläsning 3. Men den här veckan måste vi också beta av föreläsning 4, men den får ni titta på den gamla inspelningen. Så föreläsning 4 här, det är också en föreläsning som vi kommer att köra den här veckan också, på att ni får titta på inspelningen. Och som ni ser här på det överstrukna datumet här, så är det 2016. Det står inte 2017. Och det har att göra med att den här inspelade föreläsningen ställde jag in förra året för att använda och återanvända just den från 2016, för då hade jag en smartboard som jag kunde rita. Här inne i den här föreläsningssalen kan jag inte rita på skärmen, och det är rätt mycket sådana här grejer. Stort ritbehov just under den här föreläsningen i alla fall, va? Så den här får ni själva ta och kika lite på. Det handlar om, det är någonting som just heter just klasser och arv då. Och just den här arvsbiten är viktigt att man tittar på den här. Så den här veckans jobb så att säga, det är föreläsning 3 och 4. Så löser vi det hela. Och sen så återstår det ju 2 föreläsningar till därefter det. Där vi fortsätter med just den objektorienterade biten och just arvsbiten med sak. Just i föreläsning 5 här. Föreläsning 6 vet jag inte riktigt när jag kommer hålla, men det kommer i alla fall troligtvis inte bli den, vad det blir nu då, 24 eller vad det, eller någonting sånt där, för då ska jag på annat håll och stifta bekantskap återigen med en röntgenavdelningen uppe i Oskarshamn. Så jag vet inte riktigt när jag kommer hålla den här sista föreläsningen, föreläsning 6 egentligen, men vi får väl se vad det går alltså åt. De viktigaste föreläsningarna hur som helst alltså, det är föreläsning 3, 4, ja, 5 också, för förståelse inför den andra examinationsuppgiften. Examinationsuppgifterna låg ju nere förra veckan, men det är ju fortfarande som så att ni får ta och anmäla er när ni är redo för att examinera på någon av examinationsuppgifterna. Det finns några av er som har valt att göra i princip alla examinationsuppgifterna för att sen kanske då vill jag examinera, men vi gör som så i alla fall inledningsvis att vi tittar bara på den första. För det kanske är som så att man gör lite tokigheter som det är så dumt att man behöver upprepa igen vid examinationsuppgift 2 och examinationsuppgift 3. Så vi tar och betar av var och en allt eftersom. Det är inte ens 10 tror jag av er som har anmält att ni vill examinera någonting än så länge i kursen. Så jag hoppas att det blir något fler om vi säger så. Ja, några frågor så långt beträffande planering av kursen då. Men så får vi ta och köra igång just en av presentationerna som jag brukar köra i samband med när vi ska ta introducera det här med klasser och objekt, och vi tar det långsamt till att börja med, va? Kanske lite för långsamt också, men vi ska se vad vi kan hinna med att ta oss igenom för någonting. För det här är någonting som är jättesvårt, i min erfarenhet i alla fall. Vad är en klass? Vad är ett objekt? Vad är det för skillnad på dem egentligen? Nu har ni ju lite annorlunda bakgrund, så ni är inte helt gröna när det gäller programmering. För ni har ju sprungit på det här med klasser och objekt redan i JavaScript-kursen. Så förhoppningsvis är det inte här något stort bekymmer, men det här brukar faktiskt vara den största stötestenen inledningsvis i alla fall, att man tar koll på begreppen. Alltså vad är en klass för någonting? Vad är klassens roll egentligen? Och vad är ett objekt egentligen? Det kommer visa sig här att det finns faktiskt vissa skillnader gentemot hur saker och ting är implementerade och hur de är gjorda just i JavaScript jämfört med C#. Så vi ska väl börja nysta lite i de här begreppen. Blir det någon peer instruction, kommer den få upp en fråga? Ja, det blir det någon gång. Jag kommer inte ihåg, jag var inne och tittade på det, men jag har inget datum för den än. Men den ligger utlagd någon gång i schemat här, men jag kommer inte ihåg vilket datum det är. Men
det kommer att komma en peer instruction. Oftast är det så här man börjar faktiskt när man börjar titta på de här sakerna med objektorienterad programmering som vi fokuserar på här. Då har vi helt plötsligt egentligen faktiskt hoppat över två steg. Någonting som kallas analys och någonting som heter design. Sen så börjar vi programmera. Det här är ingen kurs i analys, det är ingen kurs i design. Sådana här saker kommer ni här lite längre fram. Men vi ska inte för den sakens skull helt och hållet hoppa över det här. Va? För det här är faktiskt några viktiga saker som man måste fundera över. Varför är du där? Jag vill inte ha dig där. Skit också. Men vilka typer av objekt har vi här egentligen? Det kan man ju fundera över. Går det att klassificera de här på något sätt? Ja, vilken tur att vi kan göra det. Vi kan ju gruppera ihop det här på lite olika sätt. Alltså betrakta det här. Alltså vi har kanske handverktyg, verktyg här. Vi har fordon av något slag och vi har ett gäng figurer också, va? Det är de tre huvudgrupperna kanske som man skulle kunna drista sig till. Alltså det här är min subjektiva syn på det här, va? Jag tror den rätta objektiv i slutändan också. Alltså. Men det är upp till betraktaren att bestämma hur man egentligen vill gruppera det här, va? Någon kanske skulle ha valt att gruppera mig efter färg istället till exempel. Men jag tittar kanske mer på det här liksom ur funktionssätt. Och det passar rätt så bra i det här fallet då. Och det handlar om här egentligen det är att kunna identifiera vad det här är för några typer av objekt. Då. För i slutändan på något sätt så vill vi ju efterlikna det här inuti vår dator i form av programkod. Och då tar vi väl det enklaste objektet här, vi tar den här bilen. Jag tror inte det är ett rätt så komplext objekt, va? Vi får nöja oss med några enklare saker. Och figurerna här nedan, de är ju rätt så enkla att symbolisera med lite programkod. Då kan vi dela upp de här ytterligare också. Då kan vi ju säga då att okej, i den där gruppen med figurer så kan vi identifiera olika typer av figurer. Som rektanglar, trianglar, och ellipser eller cirklar eller vad man nu väljer att kalla det. Va? Och den enklaste av de här att efterlikna på något sätt, det kanske vi skulle kunna nöja oss med att bara betrakta rektangeln. För det som vi är ute efter här nu att identifiera då på det ena eller andra sättet, det är olika typer av attribut som man brukar kalla det. Hur ser en sak ut egentligen? Det där som vi kallar attribut. Och då kan man ha en rektangel och den har väl en bredd, den har väl en höjd. Och vi kan väl säga att den har en färg också, va? Det är tre olika attribut vi kan ha för att beskriva egentligen hur en rektangel ser ut. Okej, mot bakgrund av det här kanske ni kan förstå varför jag valde att inte ta en bil. Det har varit fruktansvärt massa attribut. Det hade ju gått att göra såklart alltså, men det hade inte nöjt, jag hade nog knappast nöjt oss med tre attribut för att på någorlunda bra sätt kunna beskriva en bil utifrån ett grupp attribut. Men en rektangel, det är lite enklare, va? Bredd, höjd och färg. För oftast när vi tittar på de här olika objekten då, så kan man fundera på lite runt omkring vad är det egentligen som ett objekt har och vad kan det här objektet göra för någonting. Va? Jag menar, en rektangel har ju en bredd, den har en höjd, den har en färg. Va? Så det är alltså attributen som finns där, specifika kännetecken. Men sen så kan man också diskutera utifrån det här vad ett objekt kan göra då. Ja, skjutsen kan en rektangel göra, inte så himla mycket va? Egentligen. En rektangel, ja, den är en rektangel och därmed inte mycket mer än så. Men i vår värld, vi kan ju faktiskt ändra formen på en rektangel. Vi kan ändra höjden, vi kan ändra bredden, vi kan ändra färgen på rektangeln. Och då säger man då att den kan göra saker och då brukar man benämna det här i form av operationer. Och då har vi ett sätt att beskriva det här på. UML, det är tre bokstäver ni känner igen från någon annan kurs ni har läst. Jag vet inte om ni känner igen begreppet klassdiagram dock. Ja. Okej, ett klassdiagram, UML-klassdiagram, det består egentligen av tre olika delar.
tre olika rader i en tabell i, om en kolumn kan man säga. Väldigt, väldigt slarvigt uttryckt här. Allra överst så har vi då namnet på klassen. Och därefter så följer attributen på nästa rad. Och sen därefter så följer då operationerna på nästa rad. Och det här är ett allmängiltigt sätt att beskriva en klass. Jag skulle kunna ta den här, okej, nu står det väl på svenska här i vissa sammanhang. Men vi skulle kunna ta just det här klassdiagrammet och ge det till vilken skolad objektorienterad programmerare som helst på jorden. Och vi skulle faktiskt få ett programkod av det här. Eftersom det här beskriver exakt vad det är för någonting som klassen ska innehålla för något. Så det är alltså namn. Och det är attribut och det är operationer. Sen vad det här kallas när vi närmar oss programkoden i sig som vi ska skriva. Då heter det inte längre attribut och då kanske det inte längre heter operationer. Utan det heter ju, ja, beroende på vilket programspråk det än är. Det kan vara metoder, det kan vara funktioner, det kan vara egenskaper, det kan vara fält. Det kan vara väldigt många olika benämningar på vad egentligen attribut är för någonting. Vad en operation är för någonting. Men om vi håller oss till liksom på en övergripande nivå och pratar UML här så kallar man de här alltså attribut och operationer. Och det här är en konst. Det här är jättesvårt att analysera någonting och komma med en design, det vill säga ett klassdiagram i slutändan. Sen är den enkla biten, det är den som vi jobbar med i den här kursen. Nämligen att mer eller mindre att översätta ett klassdiagram till programkod. För det här är ett kontrakt. Det är jätteviktigt att man följer exakt så som det står här. För annars så fullföljer man ju inte den som har gjort analysen och designens intentioner med klassdiagrammet. Va? Där får man inte lägga på egna saker och ting. Utan det ska vara exakt så som klassdiagrammet definierar. Så det var lite UML där då och klassdiagram i UML. Nu ser inte klassdiagrammen ut så här i den här kursen. De följer inte riktigt UML-standarden, utan den följer den standarden som faktiskt Microsoft har valt att ha i Visual Studio 2017, eller ja, tidigare också. Men den här klassdiagramfunktionen finns alltså inte att tillgå i Visual Studio Code. Så det är ingen idé att ni börjar leta. Jo, ni kan gärna leta och hitta något tillägg som man kan göra de här grejerna. Jag har inte lyckats hitta det i alla fall. Men om vi nu bara tittar på det här klassdiagrammet som finns uppe till höger nu då, så ser vi då att okej, rectangle då, ja, engelska, men där har vi namnet. Och sen därefter så följer då tre olika rubriker, något som heter fields, något som heter properties och något som heter methods. Och methods, det är ju motsvarande operationer va? Så methods, det motsvarar operationer. Och har vi attribut här så kan vi säga då att attributen är detsamma som fields plus properties här. Typ så. Från JavaScripten så är ni mest bekanta med begreppet properties va? Här har properties en helt annan innebörd än vad det har i JavaScript. JavaScript skulle jag vilja säga att properties det är mer att jämställa med fields. I det här fallet. Och den klassdeklarationen som vi ser här i form av ett klassdiagram då, det är den koden som vi ser exakt här också implementerad. Så fälten i det här fallet, det är de fälten där, två stycken där, som heter underscore height respektive underscore width, för det är de som ni hittar längst upp va. Där det står private int underscore height och private int underscore width. Och det är lite nya saker här om vi jämför egentligen med kanske hur man skriver då koden framför allt i JavaScript som vi får återkomma till lite. Vi har en accessmodifierare här, private. Alla fält som vi skapar och som beskriver ett objekts tillstånd, de ska vi hålla privata. Det är en tumregel vi kan köra. Sen finns det jättebra säkert anledning att bryta mot den tumregeln i vissa sammanhang. Men som tumregel säger vi att alla fält ska vara privata. Precis tvärt emot resonemanget som vi har i JavaScript. Men när vi tittar på det här ur ett objektorienterat perspektiv och framförallt om jag har C-sharp-glasögon på
på oss. Och om vi nu, ja, tillsammans med många andra starkt typer av objektorienterade språk också, så säger man det att fält, de ska vi ta och kapsla in och skydda och vara rädd om, för det är datat som är jätteviktigt här. Alltså, vilka värden är det möjligt att height har här egentligen? Eller width? Jo, det är från minus 2 miljarder till plus 2 miljarder någonting, va? Men det kanske bara är som så att jag vill tillåta värden, ja, mellan 0 eller mellan 10 och 50 längdenheter för de här. Då är det inte så smart att jag bara kan ändra på underscore height och underscore width värden hur som helst. Utan då istället vill man kapsla in de här och skydda dem. Och det är det som man har egenskaperna till, och som vi hittar då, properties height och width. Sen har vi då operationer då. Bland metoderna som vi hittar där är det en som heter rectangle och en som heter toString. Om vi nu tittar på den i klassdiagrammet på toString här nu då, så ser vi ju att det står toString och sen kolon och sen därefter står det string. Och det betyder helt enkelt, okej, okay, den här metoden returnerar en sträng. I den så kallade metoden som står ovanför, som heter exakt samma sak som klassen, där står inget kolon efteråt, för det här är något som kallas en konstruktor. Den använder man alltså för att skapa, instansiera och initiera objekt. Alltså motsvarar en konstruktorfunktion i JavaScript. Va? Men den har ingen returtyp. Och det som man kan då se då, alltså förutom att den heter rectangle, så har den ingen returtyp heller. Va? Däremot så har den ett gäng olika parametrar som man använder sig för i samband med att man skapar ett objekt. Så vill man initiera det samtidigt. Men här finns det en massa olika information faktiskt i klassdiagrammet som talar om till exempel vad som är ett fält. Det kan man se på den här lilla blåa kuben eller vad det nu är för någonting där. Rätblocket framför. Och sen så ser ni att det är en liten svart flugskit också. Ett hänglås, det betyder att den är private. Står det ingenting där överhuvudtaget så som det gör vid toString här. När vi metoderna så ser ni att det är bara en kub, va? Men det finns ingen annan symbol i anslutning till det. Då betyder det helt enkelt att den här medlemmen är publik, den är public. Och så kan man också titta på propertiesna här också då, att ja, det är den där skiftnyckeln, okej, okay, det är det som symboliserar just att det är en egenskap och att det finns get och set-metoder och vad de returnerar för några typer också. Men vad en egenskap är, det får jag väl återkomma till. Men utifrån alltså ett klassdiagram så kan man skriva en klass som följer exakt så som klassdiagrammet är gjort. Och jag får inte lägga till någonting, jag får inte förändra någonting här överhuvudtaget, utan det som klassdiagrammet stipulerar, det är det jag ska koda, ingenting mer, ingenting mindre heller. Och klassens roll här nu då, ja, det kan vi då jämställa egentligen med en ritning för ett hus. Jag menar, om jag har en ritning för ett hus, hur många hus kan jag bygga ut efter ritningen? Ett godtyckligt antal, det betyder hur många som helst i princip, va? Så jag menar, har jag väl en klass då? Om vi nu fullföljer den här likheten med ritningen, så skulle jag betyda, jaha, har jag bara en klass så kan jag skapa ett godtyckligt antal objekt som är baserade på klassen. Eftersom det är klassen som utgör själva ritningen av objektet. Så när vi skapar en klass eller gör en klassdeklaration, så definierar vi ju alla medlemmarna som finns i klassen. Fält, egenskaper, konstruktorer, metoder. Ja, vad det nu finns på några olika typer av medlemmar. Och det är de där olika som definierar det här då. På något sätt. Men här är det en stor skillnad i JavaScript. När vi instansierar ett objekt av en specifik klass i C#, så följer inte koden med objektet. Utan det är bara datat. För koden ligger redan allokerad någonstans, va? Så som vi startar applikationen. Så om det är som så att vi vill skapa då ett house-objekt här nu då, så kommer då ja, CLR:en, får jag väl bara lite slarvigt uttrycka mig nu, kommer den att gå in och läsa ritningen, läsa klassen, och sen så upptäcker den, aha, vi har en adress och vi har en färg här.
Då behöver jag ju skapa minne så att jag kan ha en adress så att jag kan ha färgen. Och sen så allokeras minnet för det. Ingenting annat. Bara värdena. Koden finns redan allokerad. Så de här clogged drain pipes exposed to wear or grow long or mess up och vad det nu står där, jag ser inte riktigt vad det står. Den koden följer inte med varje objekt, den finns en uppsättning av. Så det är inte alls det här bekymret som vi har liksom i JavaScript där vi måste fundera på. Den här koden ligger inuti konstruktorfunktionen och skapar jag en miljard objekt så blir det en miljard instanser av den här funktionen. Om jag inte lägger den på prototypen för då finns det bara en uppsättning av den. Så alla metoder i C-sharp de hänger på prototypen, om jag uttrycker mig så. Så när man skapar ett objekt då av en klass då, alltså det kan man uttrycka på jättemånga olika sätt och ibland säger man att man instansierar ett objekt, men det betyder helt enkelt bara okej, jag har en klass, klassen heter house i det här fallet, jag vill skapa ett nytt hus, okej, new house. Och är det som så att jag inte behöver skicka med några argument in, okej, då måste jag ange hur som helst de här tomma parenteserna och sen så kommer då det här huset att initieras. På något sätt, va? Det kommer skapas. Det kommer allokeras ut minnen någonstans. Men så fort som vi har att göra med objekt så fungerar det precis på samma sätt som i JavaScript. Förutom själva objektet i sig så är vi tvungna att ha en referensvariabel till objektet också. Det är det som ni ser till vänster om tilldelningstecknet här nu. Det som jag kallar my house i den här bilden. Den refererar till ett objekt. Och det är bara så länge som vi har en referens till ett objekt som objektet existerar. För så fort som ett objekt saknar referens till sig så kommer någonting som heter garbage collector, GC, att ta bort det här objektet på automatik. Yippie-ki-yay, säger alla ni C++-programmerare som tycker det är jättetråkigt att behöva skriva delete på en referensvariabel eller en pekare som det heter där. Behöver inte bry oss om här i C-sharp. Behöver inte bry oss om i JavaScript heller för det fungerar på samma sätt. Nämligen att den återlämnar minne som inte används. Eller som saknar referenser kanske jag ska uttrycka mig då. Jag bara titta lite närmare på den här koden, hur den egentligen är organiserad, tänkte jag. Undrar om jag ska ta och göra så här. Som tid att starta det här bara. Ja, men det vill jag inte göra. Nu kör jag Visual Studio 2017 idag och inte Visual Studio Code. Det har att göra med att i den här lite tyngre verktyget så, eller utvecklingsmiljön så har jag lite saker att leka med som kan vara intressant idag. Som till exempel klassdiagram. Så därför så kommer jag att skapa projekt här. Jag kommer inte att skapa ett core-projekt. Utan jag ska köra en klassisk webbapplikation. Eller konsolapplikation. Och det har att göra med att jag vill ha tillgång till att kunna skapa klassdiagram. Det kan jag bara göra när jag kör med den här projekttypen.
sådär. 2 GB tar väl installationen och det tar 7 svåra året nu. Då startar den också, så det är därför jag inte använder det här verktyget annat än samma med den här föreläsningen. Och kanske lite andra typer av projekt som man kan vara värt att jobba med. Ska jag bara försöka komma ihåg vad sjuttsingen man gjorde saker och ting här. Det var så himla länge sedan jag jobbade i det här verktyget. Men ni ska väl kunna se vad jag kodar i alla fall. Det duger, hoppas jag. Då ska vi ta och lägga dit en ny klass här då. Det här spelar alltså ingen roll egentligen om vi tittar på kodmässigt och när man tar och exekverar koden och såna här saker. Att jag kör det på det här viset i det här verktyget. Jag skulle lika gärna kunna göra det i Visual Studio Code, men återigen, då har jag inte tillgång till klassdiagramdelen och det är den som jag ibland vill visa här också. Här blir class rectangle, då tar vi väl och klistrar in den här koden. Sen nu kan jag bara också säga så här, jag har en massa andra tillägg installerade här, framförallt den som heter ReSharper som hjälper mig oerhört mycket när det gäller att formatera koden och sådana grejer. Det är ett superbra verktyg som inte finns i Visual Studio Code. Eftersom det är samma nissa som ligger bakom till exempel WebStorm här och POP Storm och sådär. Jag kommer inte ihåg vad företaget heter i huvudet nu, men de har valt att inte göra den här pluginen eller tillägget till Visual Studio Code. Gissa vad de har valt att göra istället. Jo, skriva en konkurrent till Visual Studio Code. Så därför så har de det här verktyget i sin egen lilla editor då. Som är en nedskalad variant av allting annat som de har. Men att släppa ett tillägg till Visual Studio Code är de inte så sugna på. Men hur som helst, är man student så har man tillgång till allting som de tillhandahåller det här företaget i alla fall hur som helst via en studentlicens. Den som jag utnyttjar, den som är alltså ReSharper här som meddelar lite saker och ting här som inte finns som standard kanske. Okej då, medlemmar har vi ju här ett antal stycken då i vår klassdeklaration här med class rectangle. Och allra först så har jag valt att ha mina fält. Därefter så hittar vi konstruktor. Därefter hittar vi våra egenskaper. Vi återkommer till. Och sen sist då så hittar vi även metoderna som finns, va? Det jag kan säga angående, jag bryr mig egentligen inte så mycket om vilken ordning ni skriver saker och ting, men blanda inte ihop det. Så ett fält här, en konstruktor här och sen lite längre ner ytterligare något fält. Utan gruppera ihop de här i fält, i konstruktorer, i egenskaper, i metoder. Det går lika bra liksom att skriva allting på en enda rad kod här, men bara för att det är svårt att skriva ska det inte vara svårt att läsa. Prioritera läsbarheten när ni skriver kod alltså, för det tjänar ni på så oerhört mycket. Så att ni redan är strukturerade när ni skriver koden. Så i det här fallet så är det alltså smart då att gruppera de här lite efter vad de har för någon, vad det är för någon typ av medlem. Som sagt, vi lägger fälten över. Så okej då, varför kan det vara smart att ha det här? För smaken är ju som baken här. Jag menar, det kan man göra som man vill egentligen. Men mitt motiv till att ha det på det här viset, bortsett från att det är ett väldigt vanligt sätt att strukturera sin kod på i C-sharp-världen, så är det oftast när man läser en klass och går in och okej, vad hanterar det här klasset för data? Ja, då vill man ju hitta det högst upp ju. Och det är därför som det är smart att ha fälten allra överst. Och sen nästa fråga man ställer sig då, okej, jaha, ja, men den här klassen är nog rätt intressant eftersom den har det här och det här datat. Hur sjuttsingen skapar ett objekt då? Okej då, då hittar vi nästa medlem. Vår konstruktor som vi just använder för att skapa och initiera ett objekt, va? Och vad kan jag göra med det här då? Ja, då finns det ju lite egenskaper som oftast kapslar in privata fält på det ena eller andra sättet. Jag återkommer till det här strax.
Och sen då så har vi ju metoderna. Vad kan vi göra egentligen med det här objektet då? Det är en rätt så vettig uppdelning att ha det på det här viset. Sen så ska man ju liksom inte ta och skriva klasser som innehåller hundratals metoder, hundratals fält och sånt där. För då har man gjort fel i analysen och designen ska vi prata om. Utan vi ska ha ett fåtal fält, ett fåtal metoder, ett fåtal egenskaper och så vidare. Vad är ett fåtal då? Det beror väl på situationen som sådan, men det handlar inte om hundratals alltså. Då måste man tillbaka till ritbordet och göra dem. Men det som ni ska lära er egentligen i den här kursen, det är alltså att tolka ett klassdiagram och kunna implementera det. Skriva koden för det. Ert jobb är inte så stort fokus på egentligen att göra analysdelen och designdelen förrän ni kommer till examinationsuppgift 3. Men det problemet har ni redan löst. Så där har ni förhoppningsvis analysen någorlunda klar. Där har ni förhoppningsvis även kanske till och med designen någorlunda klar egentligen, va? Ifrån JavaScript-kursen. Sen är det bara att porta det här till C-sharp då. Det kanske inte är så bara. Men. Jag tror att jag kör en 10 minuter till innan vi tar en paus på 10 minuter. Men då ska vi titta på det här lite mer liksom i perspektivet av C-sharp då. Klasserna, objekten. Och återigen får jag väl trycka på den här stora skillnaden mellan klasser och objekt. Alltså vad klassen är ritningen, objektet är det färdiga resultatet när vi har tolkat den här ritningen och byggt vårt hus då, om det nu är en husritning. Och liksom själva klassdeklarationen talar egentligen bara definierbar om vad är det för några attribut som vi behöver för att beskriva det här objektet då. Och återigen så har vi vår kära rektangel här som har en bredd, en höjd och en färg. Och när vi väl använder oss av vår ritning, vår klassdeklaration för att skapa objekt så kan vi skapa olika typer av objekt. Hur många objekt som helst utifrån en och samma klassdeklaration. Och i det här fallet så är det viktigt också då, va, att det är bara datat som finns i objekten. Koden finns där inte. Alltså metoderna som är knutna till klassen. De allokeras i samband med att applikationen startas och så ligger de någonstans i minnet då som utgör själva applikationen. Och sen så när vi skapar nya objekt så är det bara datat som skapas. Så det blir liksom ingen overhead. Bortsett från själva datat i sig, va? Ska bara ta och svara på en fråga här. Det var en fråga här angående color i det här fallet. Den finns ju inte här uppe bland fälten. Nej, det här är en autoimplementerad egenskap. Det finns inget synligt fält här. För jag är inte intresserad av att kunna validera datat här. För en färg är en färg. Man kan inte innehålla några andra värden. Medan däremot höjden och bredden, okej, jag vill inte att det ska vara möjligt att skapa en rektangel kanske med en negativ höjd. Då måste jag säkerställa det på något sätt. Jag vill att den ska vara större än 0. Kanske. Och därför kan jag skriva lite kod som undersöker det som ni ser här i if-satsen. Då använder jag alltså av den här så kallade egenskapen då, height, för att kapsla in fältet underscore height. För att säkerställa att det inte innehåller någon felaktig data som ett minus 10 till exempel. Det behovet har jag inte att göra, har jag inte alls med color, så det är därför det ser ut som det gör det. Ja. Vad är return här om man nu tittar på rad 37 och varför finns den inte color? Jo, det här är två olika typer av egenskaper som implementerar på lite olika sätt. Color är en autoimplementerad egenskap och då räcker det med att man skriver på det här viset. Det kommer från C-sharp 3.0, det är sättet att skriva egenskaper på. Det här andra som height är skrivet, det har funnits med ena från första versionen av C-sharp. Där är du tvungen att ha ett fält som du hela tiden liksom, som du kapslar in då.
och returnera värden ifrån. Så det är två olika sätt alltså att skriva egenskaper på här. Sen är det ju faktiskt så att efter kompileringen av den koden som vi hittar på rad 22 så expanderar den så att det blir koden som finns på rad 35 och neråt. Men det är en annan historia. Lite ljug var det där, men man kan inte tala om hela sanningen. Men är det set som körs först eller är det get? Förlåt? Alltså, är det get som körs först eller är det set? Är det get som körs först eller är det set? Det beror på situationen som sådan. Jag kommer snart till några bilder som förklarar hur det här med getters och setters fungerar. Då kan man börja fundera på lite av det här med objekt som lagras också. Då brukar man då prata om två olika företeelser. Så brukar vi prata om värdetyper. Int, float, double, vad det nu kan vara för någonting. String också om vi säger JavaScript. Men string är inte en värdetyp i C-sharp utan det är faktiskt en referenstyp. Vad hamnar alla strängar då? Vad hamnar alla övriga objekt? Jo, de hamnar på någonting som heter heapen då. Så är det som så att jag skapar en variabel myInt här så ger den värdet 182, då hamnar det värdet på stacken. Den delen av applikationens minne som benämns stacken och i C-sharp så är det som standard 1 megabyte. Så har jag en stor bild då, ja, men den får inte rum på stacken, vad ska den ta vägen då? Ja, men då är den referenstyp och den finns på heapen och där har vi så mycket minne att tillgå som vi kan adressera i vår dator. Megabyte. Hundratals som det skulle behövas också för den delen. Men det här kallas då en referenstyp då, för vi måste hela tiden ha en referens till objektet för att hålla ordning på var någonstans i minnet finns det här objektet då. Så när vi instanserar ett objekt som är av typen rectangle så hamnar inte informationen på stacken trots att den är heltal som beskriver själva rektangens attribut va. Utan då hamnar de här tre värdena i ett objekt någonstans på heapen. Och eftersom det här är tre stycken heltal av typen int så kommer det vara 3x4 byte som allokeras för varje objekt. Alltså det vill säga 12 byte plus några till kanske. Men definitivt de som är för de här olika fälten då. Så värdena 179, 254 också röd då kommer på det ena eller andra sättet att lagras som heltal 1 och 0 någonstans i datorns minne. Okej då, vem skapar objektet då? Ja, men det gör ju jag när jag skriver new. Nej. Det du gör då när du skriver new då, det är att du instruerar CLR:en eller core CLR om vi håller på i core och skriver saker och ting. Ja, men det kommer någon language runtime hur som helst som går in och läser. Det här blir väldigt modest beskrivet hur det här går till alltså. Men det är CLR:en som går in och läser alltså klassdeklarationen och ser då, aha, det är så här många byte jag måste allokera upp för att jag ska kunna skapa ett objekt som ska representera en rektangel. Så puff, så slänger den ut det någonstans i minnet där det finns ledigt. Slänger den upp 12 byte där. Så att vi kan hålla reda på bredden, höjden och färgen då. Men i alla fall, tillräckligt med minne för att representera det här objektet då. Så det är alltså CLR:en som går in och gör det här så att koden exekveras och skapar det här minnet också. Och det vi får tillbaka faktiskt det är en adress till minnet där det här objektet befinner sig då. En referens till ett minnesutrymme. Så utifrån klassen som beskriver hur ett objekt ska se ut så går CLR:en in och läser den här klassbeskrivningen och sen så kan den därefter då allokera det minnet som behövs. Och jag får tillbaka en referens till minnet så jag kan prata med det här minnet. Och plocka ut det datat som jag behöver plocka ut på det ena eller andra sättet. Okej då, så tar vi lite repetition här. Vad är en klass då? Jaha, okej, då måste jag använda reservera ordet klass och sen så därefter så klassens namn och då använder vi oss av Pascal casing, det vill säga stor bokstav redan från början. Va? Och sen mellan klammerparenteserna så skriver vi dit våra medlemmar. Och en typ av medlem det är ju fält. Va? Och då anger vi då heltalet,
att det ska vara heltal i det här fallet, int, så vi måste ange datatypen och sen namnet på fältet också. Så i det här fallet så finns det faktiskt en klass som heter rectangle och vi har både en höjd och en färg. Om vi nu ska titta på det här exemplet. Så ser det ut någonting i den där stilen, va? Så det som vi har på presentationen har vi där och sen så har vi motsvarande historia här. Ska vi ta bort det ännu mer här nu då? Så där så får vi resharpa sig vad den vill om alla tokigheter som det här innehåller. För det innehåller faktiskt lite tokigheter, men. Det här är en giltig klass hur som helst. Vi måste alltid ange vilken datatyp det är och sen ett namn på identifieraren då, liksom på fältet i det här fallet. Och som ni ser här så har jag en namnstandard här som innebär att alla fält inleder jag med underscore. Varför gör jag så då? Ja, varför jag är smart. Eftersom jag inte tycker det är roligt att skriva this punkt överallt i min kod. Ska vi snart komma till ett sammanhang där det visar sig att det är smart att namnge det på det här viset. Men om ni var väldigt uppmärksamma här så var det ju någonting jag tog bort innan int också. Där stod det private, va? Man behöver inte ha det egentligen där, men det som jag har här, det är en klassdeklaration med tre stycken fält, height, width och color. De fälten är de publika, är de protected eller är de private? Ja, de är faktiskt private. Skriver jag ingenting så blir de private till C#. Andra programspråk som till exempel C++, i alla fall när jag höll på med det, skriver man det på det här viset så blev de public. Så glömde man att skriva dit en accessmodifierare i C++, så alla C som öppnar dig så har vi en publik medlem som kanske inte alls är avsiktet att den ska bli publik. Så här är lite mer defensivt tänk runt omkring hur man skriver programkod när vi kommer till C#. För glömmer jag att skriva någonting här, då blir det låst och nedsläckt. Då blir den privat. Men tydlighet framför allt. Så därför så. Är det väl trevligt att vi uttrycker det här klart och tydligt att den här ska vara privat när den ändå är det. Men skulle man ha misstag, alltså glömma att skriva det här framför en medlem, så ska man veta att den då blir den private alltså. Men vi ska vara tydliga, så därför så skriver vi det där rakt upp och ner. Okej, då har vi en klassdeklaration då. Hur skapar jag ett objekt då? Jo, jag behöver ha två saker. Alltid när jag jobbar med objekt. Det är objektet i sig och sen en referensvariabel till det. Det här är ett starkt typat språk, så man kan inte ha vilken typ av referensvariabel som helst för att referera till ett objekt. Som vi ser här så ser ni då på i main-metoden här så står rectangle myrect och semikolon. Myrect här är alltså en referensvariabel. Och det enda den kan göra det är att referera till ett rectangle-objekt. Ingenting annat. Enbart rectangle-objekt kan den referera till. Och när jag skapar ett nytt objekt då, då får jag väl använda mig av den här new rectangle i det här fallet för att instansiera och skapa ett nytt objekt. Och sen så talar jag om att myrect ska referera till det här. Och så länge som myrect refererar till det här rectangle-objektet så finns den i datorns minne. Den blir inte undanstädad. Men så fort som myrect här goes out of scope, om uttrycker mig på engelska, det vill säga den går upp i rök här eftersom main-metoden har slutat exekvera. Ja, då finns det ingen referensvariabel längre till mitt rectangle-objekt. Varför garbage collector kommer att betrakta just min rectangle som skräp och samla upp det. Ta hand om det, avallokera minnet, det vill säga, va? Så att jag kan återvända det, återanvända det. Så jag får aldrig några minnesläckor när jag håller på i det här programspråket. Själva referensvariabeln, var hamnar den någonstans? Jo, den hamnar på stacken. Och själva objektet i sig hamnar på heapen.
Och det som vi har här emellan, det är en referens då. Det är själva pilen här som ni ser i figuren som representerar själva referensen. Och ett objekt kan ha hur många referenser som helst. Men man måste alltså ha minst en referens till sig, annars så städas objektet bort. Jag hade en giltig klassdeklaration här, va? Tre stycken fält. Vad finns konstruktorfunktionen då? Alltså det som motsvarar konstruktorfunktionen i JavaScript. Det finns ju ingen. Det är ändå så går det att skapa. Ja, det är nämligen så här att i C-sharp och dess kompilator här nu då, när den upptäcker en klassdeklaration som saknar en konstruktor. Det vill säga en metod som heter exakt samma sak som klassens namn, men som inte returnerar någonting, va? Då skapar den en default-konstruktor på automatik. För det måste finnas. Och går man in och disassemblerar det här, så kan man faktiskt se det här att det finns faktiskt en konstruktor skapad här då. På automatik då. Så fort som vi inte saknar en konstruktor i en klassdeklaration, så skapas den på automatik när vi kompilerar koden. Och den här standardkonstruktorn, den använder vi ju då för att initiera objekten. Och har vi ingen här nu då, och den automatgenererade, dess uppgift är då att tilldela, ja vadå? Jo, fälten som finns här, sina standardvärden. Och i det här fallet så har vi tre stycken fält, width, height och color. Alla de här är någon heltal av något slag. Color är ett heltal också. Så det kommer alltså få standardvärdet för ett heltal här. Noll med andra ord. Så bredden kommer att bli noll och höjden kommer att bli noll. Och färgen kommer att bli noll, som tolkas som black. Eller va? 000. Det är svart så det, som synden. Det gör. Så då får de standardvärdena. Och är vi inte nöjda med det där, då kan du skapa din egen konstruktor. Där du kan tala om vilken höjd det ska vara, vilken bredd det ska vara, vilken färg det ska vara och så vidare. Va? Och då i samband med när du skapar och initierar ett objekt, då kan du ge objektet värden. Men lägger du dit en egen konstruktor här, så kommer det inte att skapas någon default-konstruktor. Så fort som en klassdeklaration innehåller en konstruktor, så automatgenereras det ingen default-konstruktor. Men när vi har skapat vår egen konstruktor i samband med att vi skapar objekt, då, så kan vi ge dem lite värden, som i det här fallet då 179, 254, och sen skulle den vara röd, och voilà, vi har ett objekt som innehåller de här värdena. Va? Då kan vi göra allting i ett enda steg. Sen kan man göra det här på fler sätt än just på det här viset. Men här ser vi en konstruktorns roll i alla fall. Va? En hel del på kort tid. Efter pausen, vi tar 10 minuters paus här nu, så kör vi igång igen vid halv. Så ska vi ramla vidare. Så halv kickar vi igång igen. 10 minuters paus. Ja, då ska vi fortsätta lite här med klassdeklarationer och lite tricks och fix och runt omkring dem där. Och innan jag tar och ramlar in här på en lite närmare beskrivning vad egenskaper är, så kanske det finns lite mer att säga runt omkring fälten och namngivningen av dem och ihop kanske med en konstruktor också. Så det är väl det första jag tänkte vi skulle ta och prata om, va? Så då ska jag väl ha en konstruktor här. Okej, här har vi en default-konstruktor. Det är en konstruktor som inte har någon parameterlista. Det är det som är definitionen av en default-konstruktor. Som ni ser har den ingen returtyp. Den är publik. Det är ju rätt smart för att konstruktorer är publika. För annars så kan de ju inte användas tillsammans med att vi instanserar objekt. Va? Den heter likadant som klassen här uppe också. Sen så har den ju ingen parameterlista i det här fallet. Så när jag skapar ett nytt objekt med new rectangle, då är det den här metoden som vi ser här nu då på rad 16 till och med 19 som kommer att exekveras. Det står inte speciellt mycket i den, men det är det som kommer att hända i vilket fall som helst. Men kanske det är som så att jag vill då ha en egen konstruktor, så att jag i samband med att jag skapar ett objekt kan initiera fälten underscore height, underscore width, underscore color till värden. Va? Då måste jag då spesa här en parameterlista.
Int height. Int width. Color. Color. Jag är ingen stor fan direkt av att använda x, y, z, a, b, c eller någonting sånt här, va? Utan det är ju rätt så bra för man har beskrivande namn, för då blir koden självdokumenterande, va? Och vill jag nu då ge fältet height ett värde här, så är det ju rätt så snart gjort, va? Eller hur? Men här är jag nu istället då namngivet width till exempel på det här sättet. Jävla verktyg, ursäkta franskan. Nu blir det, har jag för mycket verktyg installerat här, så man kan ju inte göra misstag utan att bli uppmärksammad på dem i alla fall. Men vad är innebörden av satsen som står på rad 19, tro? Vi bortser från alla varningar som finns här. Jo, det är ju att vi tilldelar parametern width sitt eget värde. Det händer ingenting. Width, som är vår privata fält här nu då, kommer inte att få något värde. Hur ska jag då kunna peka ut det privata fältet width här nu då? När jag har det namngivet på det här viset. Och då får jag skriva 5 tecken för att göra det. This. Punkt. För så var det. Det är det här objektets fält, värde vi ska tilldela det här värdet. Genom att namnge det här nu då, med underscore först då, så blir det klart och tydligt vad som är ett fält och vad som är en parameter eller en lokal variabel, va? Det är därför jag hänger kvar med den här lilla resten av någonting som heter ungersk notation i Microsoft-världen. Det vill säga, jag väljer att namnge mina variabler på det här viset. När jag började koda mycket objektorienterat då i C++, då jobbade man i C++ just vid den här tidpunkten i början på 90-talet med någonting som heter ungersk notation. Och då, för att det skulle vara enkelt att läsa koden då, när det inte var massa färgkodat och man kunde bara lägga en musmarkör ovanför så man fick reda på saker och ting, utan det var rätt och slätt en rätt korkad editor, va? En svartvit sådan. Okej, då hade jag namngett den på det här viset. Och då hade alla människor på hela jorden då som var insatt i den här ungerska notationen förstått m underscore medlemsvariabel. N, ja, det är ju definitivt ett kort namn för datatypen int. Mm, eller hur? Och sen så själva namnet i sig. Hade det här varit i en sträng istället, då hade jag kanske namngett en mstr. Hade det varit en gammal vanlig C-sträng som är nullterminerad, då hade jag namngett en psz som står för pointer to zero terminated string. Intuitivt uppenbart, va? Men när Microsoft skapade C-sharp i slutet på 90-talet, när det kom i 2000, så hade de bestämt sig för att vi skrotar det här med ungerska notationen, och den enda resten som finns kvar, det är det där lilla understrecket faktiskt beträffande medlemsvariabler. Så jag följer mer eller mindre liksom en standard, alltså där det är kutym hur man namnger fält. Och då behöver jag inte skriva this i min konstruktor i det här fallet. Va? Det kan jag inte ens göra nu som ni ser, eftersom jag har bytt namn på den där också. Då blir det liksom onödigt att skriva this, och det är därför som this är lite nedtonat här, för Resharper upptäcker det här. Att det minsann inte behövs. Så det är bakgrunden till varför jag namnger fält på det viset som jag gör. I vilket fall som helst. Och skulle jag fortfarande vilja ha en default-konstruktor, fine, bra, det kan jag väl ha det. Och så kan jag initiera mina fält där till de värden som jag vill att de ska ha, om det nu som så att jag instanserar ett objekt och skickar inte med några argument. Så bara för att jag skriver en konstruktor så innebär det inte att jag inte kan ha ytterligare konstruktorer faktiskt. Så länge som signaturen är olika, precis på samma regler, alltså som när det gäller metoder som vi diskuterade förra veckan.
Det är ju en lite delikat bekymmer här bara egentligen just med den här lilla koden då. Det är ju jättebra det här. Jag kan ju till och med skapa och instansera ett objekt av den här typen, va? Jag orkar inte skriva rektangel, så jag skriver bara var. Och sen så vad då för någonting? Jo, en ny rektangel. 10, 10. Color. Alice Blue får det bli då. Ja, nice. Och så vill jag skriva ut vad höjden är. Jaha. Referensen till objektet och så punkt och sen så height skulle jag skriva här. Men jag har ju inte tillgång till de här ju. Eller hur? Eftersom medlemmarna minsann är privata. Ja, vad fasen. Så då. Här har jag ju bredden privat. Gör den publik däremot. Då kommer jag åt den, va? Men fält ska vi aldrig ha publika. Det var tumregeln. Utan de ska vara privata. Hur ska jag då komma åt det? Det är det rollen som vi har för det som kallas egenskaper. Och de är goda de, faktiskt. Det här gör nämligen att jag kan kapsla in data. Jag kan kapsla in mina fält och ha full kontroll på vad det är för några data som de här får. Inte riktigt sant alltså, för det finns alltid vägar att gå runt saker och ting. Men jag ska inte prata om reflection i den här kursen, så den struntar vi. Men goda egenskaper använder vi för att kapsla in fält. Så att vi kan styra åtkomsten och styra egentligen vilka värden som ska vara möjliga att ge det här fältet. För så som vi har skrivit koden här och nu då, så innebär ju det här i princip att vi kan ge höjden och bredden vilket värde som helst alltså i talområdet som inte int har. Alltså runda slängar, minus 2 miljarder till plus 2 miljarder för något. Okej då. Då kan jag väl fixa så att vi inte kan säga några negativa värden. Då kan jag välja uint då. Då blir det från 0 till 4 miljarder ungefär, va? Jag vill inte tillåta att skapa en rektangel som är 4 miljarder längdenheter beträffande höjden. Jag vill lägga mig ett snävare område. Jag håller mig till inta i alla fall också. Vad har jag då för några möjligheter egentligen att fixa med det? Jo, egenskaper. Och då ska vi väl göra en liten resa här också då beträffande att motivera det här. Då ska vi titta på ett litet bekymmer här, nämligen hålla ordning på dag, timmar, minut, månad och år. Nu finns det redan en datatyp i C-Sharp här och .NET-ramverket som är fantastiskt mycket bättre på det här än vad motsvarande datatyp är i JavaScript som rena om katastrofen. Och den heter kort och gott date, time. Både datum och tid ihop. Men den struntar vi tills vidare, utan vi ska ha 4 stycken, eller 5 privata fält som ska hålla ordning på det här åt oss. För det är ju ett klassdiagram som jag tagit därifrån och ni ser att det är något hänglås där också. Sen är det någon tidigare versionen 2017 också ser jag på symbolerna också. Men det är i alla fall fält här som är privata som det handlar om. Det finns tillägg i Visual Studio Code där man automatiskt kan lägga till en C-sharp-klass. Så man slipper skriva de här namespace och sådana här grejer. För det läggs det till automatiskt här. Class time och sen så var det väl int day, va? Och sen så skulle den vara
private. Day var det, hour, minute, month, year. Minne som en guldfisk. Så, en giltig klassdeklaration. Innehåller 5 fält. Instansierat objekt av den här så går det alltså utmärkt. Det genereras, automatgenereras en standardkonstruktor som ser till att respektive fält får sina standardvärden. Och eftersom alla de här är heltalen och typen int så kommer du få värdet 0 om jag instansierar ett objekt. Så det är förutsättningar som gäller här då. Och vi nu är det, eftersom vi är sanna objektorienterade programmerare så ska vi vet ju det nu då. Fält ska vara privata. Punkt slut. Ingenting annat. Men om vi nu håller hårt på det här. Hur ska jag då kunna ändra på ett fälts värde? Hur ska jag kunna komma åt och göra det? Vi har ju början till vår klass här nu då. Men sen är det här stora männet här då. Den är meningslös. Vi kan inte göra någonting med den. Det är jättekul att installera ett time-objekt och sen så är värdet 0. Men det får jag alla reda på att det är det för respektive fält. För jag kan inte få tag i den informationen. Hur ska man då kunna komma åt till exempel datat i det privata fältet underscore hour? Har vi några idéer på det, tror jag. Vi kan ju skapa en publik metod som kommer åt det privata datat. Med andra ord så ska vi fixa till någon form av fasad eller någonting sånt här. Något sätt som gör att vi kan komma åt det här privata datat. Va? Men jag vill ha full kontroll på det, så därför så är det jag som erbjuder det här. Va? Men då ska vi göra någon publik metod som ska returnera ett heltal. Och vad var det? Det var minut som det var, eller det var timmar som det var frågan om, va? Nice. Bra. Kommer jag åt värdet? Ett hour i publik, va? Kommer jag åt den och den kommer returnera fältets värde. Enkelt. Smidigt, va? Så det lär ju funka. Ja, det är jättekul att läsa av värdet 0 gång på gång på gång. Om du vill sätta den här till något värde då, hur löser vi det då? Med en metod, ja, precis. En publik metod. Eftersom det här är en setter då, så okej, set. Och vilket värde då? Ja, det blir väl något värde. Så nu har jag ett privat fält, underscore hour, och jag har get hour, en metod som returnerar dess värde. Jag har set hour, en metod som sätter dess värde. Och det här är totalt meningslöst. Varför det?
Jo, alltså syftet med getter och setter-metoder, rent allmänt, nu pratar jag inte bara C-sharp utan rent allmänt, det är att man på det ena eller andra sättet vill ha kontroll över det datat och hur det läses ut och framförallt kanske valideringen av datat tillsammans att jag ger ett fält i vårt fall här, ett värde. Validerar jag på något sätt här? Nej, det gör jag inte. Utan jag skulle lika gärna kunna ha, så som koden är skriven nu, där på rad 12 står det private, där skulle jag lika gärna kunna skriva public istället. Jag kan ju sätta den här till vilket värde som helst som är giltigt för en int. Jag behöver ju fixa till det här lite grann, va? If value är mindre än 0 eller om value är större än 23, va? Ja, vad ska jag göra då? När någonting skiter sig, någonting gått pipan i C-sharp, då kastar vi ett undantag. Och det gör vi här också. Throw new argument out of range exception blir jättebra. Så om jag försöker nu då anropa den här metoden set hour och skicka in ett värde som inte ligger i det slutna intervallet mellan 0 och 23, då kommer ett undantag att kastas. Helt plötsligt så har jag nu då hour, fältet hour, full koll på det. Det går inte att sätta det här till något annat värde än 0, 1, 2, 3 och så vidare upp till 23. Andra värden, nej, kastas ett undantag. Så förhoppningsvis kommer det bli som så här nu när vi kör den här koden, så kommer den att hämta ett värde här och eka ut det och vi kommer få värdet 0. Vi har inte sett den på något sätt, den ska ha sitt default-värde. Vi sätter det här till 14 och vi kommer att läsa ut just värdet 14 också. Och sen därefter så sätter vi det till 34 och då kommer det att krascha eftersom 34 är större än 23, va? Det är väl det förväntade resultatet som jag har när vi provkör den här koden. Noll skriver den ut, va? Och sen så 14 också. Och sen så kastar den ett argument out of range exception. Förväntat beteende. Jag har kontroll över vad jag vill sätta fältet till för värde, va? Jag har kapslat in mitt fält. Jaha, det här var ju jättesmart. Vad har det här att göra med egenskaper? Vi har inte sett röken av en egenskap. Det har att göra med egenskaper, det är att det här är ett synnerligen korkat sätt så fort som det är som så att jag vill förändra ett värde. Jag vill lägga på 3 timmar till det befintliga antalet timmar till exempel. Hur får jag göra det då? Lägga på 3 timmar. Och temp lika med time punkt get hour. Och sen när vi har det där så kan vi ta temp plus är lika med 3. Då lägger vi på 3 timmar och sen har vi lagt på de där 3 timmarna. Då kan vi väl sätta timmarna till det här nya värdet. Då. Så, jättebra. Nu ökar vi de befintliga timmarna med 3, va? Men det här är ju inte speciellt intuitivt sätt att göra det på. Det har varit mycket elegantare och enklare för oss att göra det på om vi nu tittar på minuterna här. För att vi ska kunna kika på det här ett bättre sätt. Så gör jag temporärt om det här till public, va? Det här ska man inte göra. Men jag gör om den där till public då. Okej, då ska vi öka de befintliga minuterna med 3. Hur gör jag det då? Time. Det är en mycket mer intuitiv lösning, va? Tänk om jag kunde göra likadant då med timmarna. Och fortfarande behålla kontrollen på vad det är för värden som vi tilldelar. Det underliggande fältet. Och det är då som vi kommer in på egenskaper.
För det här sättet som finns här med get hour och set hour, det kallas getters och setters, så det finns ju i alla språk det här behovet. Va? Men det är inte alla språk som erbjuder möjligheten med egenskaper på det viset som C-sharp gör. Men ofta så har språken motsvarande konstruktioner. JavaScript har det också, där kan ni skriva de här sakerna också, men inte lika elegant syntax. Det blir rätt så snårigt, så därför undviker man att göra det till och med. Och så struntar man i det, så får man skylla sig själv om man sätter timmen till någonting annat än 0, mellan 0 och 23. Men här har vi lite andra möjligheter. Så därför så ska vi ta och skapa en egenskap här. Då tänkte vi för enkelhetens skull just att kapsla in minit här nu då. I en egenskap. Och det här är en traditionell, hedlig, gammal egenskap som jag kommer att skapa här, som har funnits med gärna sedan första versionen av C-sharp. Men jag ska ta hur som helst och kapsla in ett fält, för det är oftast det som man har egenskapet till, men det behöver inte vara så. Det kan vara beräknande egenskaper också, som alltså beräkna sitt värde och ge returnera någonting beroende på kanske en grupp av fältsvärden. Men vi ska ha en publik egenskap. Den ska returnera eller hantera värden av typen int, och det är minnet vi ska jobba med här. Och eftersom fältet heter underscore minnet här, så kommer jag att ge egenskapen samma namn som det fältet som jag kapslar in. Och då ger vi den med stor bokstav här. Så egenskapen minnet kapslar in fältet underscore minnet. Viktigt med namngivningen här, för annars blir det stökigt att hålla ordning på saker och ting. Va? Finns ingenting i kompilatorn som kontrollerar det här, utan det är upp till oss själva att bara kontrollera oss själva så att säga när vi skriver det här. Va? Men håller man de här sakerna med namngivningen och var någonstans man kan placera koden och så vidare, så blir det enkelt i slutändan. Sen är det lite speciell syntax som vi använder oss av när vi ska skriva det här nu. För jag har inga parenteser efter minnet här på rad 31 eller någonting så, utan jag skriver två stycken klammerparenteser. Och inuti de här klammerparenteserna kan jag specificera antingen en getter eller en setter, eller en getter och en setter. Så det behöver liksom att jag kanske bara väljer det ena av dem. Men nu ska jag ta båda två, och jag börjar med att skriva get-historien här. Och eftersom den här grejen inte är så komplicerad, utan den ska bara returnera tusan också. Värdet som fältet har, så skriver jag bara return och sen så värdet då som det här fältet har, eller ja, fältet i sig. Set däremot. Kanske vill jag lite mer med. Som att jag vill ju validera det här såklart på ungefär på motsvarande sätt som här. Så slöprogrammerare, cut and paste programmering eller copy and paste programmering, så får man väl hoppas att man kommer ihåg att ändra på de sakerna man ska ändra på. Det är ju inte hour här, utan det är ju minute som det är frågan om. Så där har vi en egenskap eller property i C-sharp. Egenskapen kapslar in vårt fält, i det här fallet minnet. Faktum är faktiskt att minnet här med sin get och set, när kompilatorn gör sitt jobb här, eller preprocessen till kompilatorn, så översätter den det där till kod som ser ganska precis ut det som jag skrivit tidigare här med our getter och setter. Så det blir faktiskt två metoder. Ja, några konstigheter med den här koden då? Ja, value i det här fallet. Var kommer den ifrån? Det finns ju ingen parameter här som heter value. Jo, det gör det. Den heter value. Den är automatisk, så den finns alltid att tillgå in i en set. Så som jag skriver set, så det värdet som jag vill tilldela den här egenskapen då, kommer value att ha. Nu har jag skrivit den här egenskapen.
Minit var det, va? Voilà. Sen var det väl som så att vi hade väl den där fotande publik, tyckte jag, men kunna se. Vi ska väl ändra den där till private. Men nu kan jag alltså använda egenskapen och jobba med den här. Så i samband med när vi tar och vill öka det tidiga värdet, då går get-metoden på automatik och läser ut värdet. Och sen så ökar vi det värdet med 3 och sen så går set-metoden på automatik. Det behöver inte jag se röken av här. Det har vi dolt inuti klassen hur egentligen det här fungerar under huven. Och så finns det någonting som heter autoimplementerade egenskaper också då. Som ponera här nu, av någon anledning så vill vi inte kontrollera och verifiera egentligen vad ger har för något värde. Då kan jag väl göra den här till en autoimplementerad egenskap. Så, ger nu en autoimplementerad egenskap, och det betyder helt enkelt att den har inget underliggande fält som jag har skrivit här som den kapslar in. Nackdelen med det här då är att helt plötsligt så kan jag ju inte kontrollera vad det är för värde jag vill ge. Utan nu kommer det bli alltså från minus 2 miljarder till plus 2 miljarder som är giltiga värden. Det vill säga det värdet som int representerar då. Men autoimplementerad egenskap. Och sen kan man ju säga då att när den här kompileras så kommer kompilatorn på automatik att skapa ett fält som jag inte vet vad den kommer att heta, som den kapslar in med getter och setter metoder. Så liksom, även om vi skriver koden på ett specifikt sätt här, så kommer koden liksom att översätta och kompileras till någonting som är traditionella metoder och underliggande fält. Men man har hittat på den här syntaxen bara för att det här är någonting som man som programmerare gör så fruktansvärt ofta. Så man, ibland vill man inte ha ett underliggande fält, utan jag bara nöjer mig med att ha mina egenskaper autoimplementerade. Och jag vill jobba med egenskaper eftersom alla mina fält ska ju vara privata. Va? Egenskaper är okej, att de är publika. Vad är den här presentationen handlar om egentligen? Det är exakt de här stegen som jag gick igenom här nu. Men när man har kikat på det här, då ska man då fatta vad det innebär att kapsla in ett fält med egenskaper. Man ska kunna validera data som skrivs till ett fält. Vi är mycket, mycket nojigare som C-sharp-programmerare än vad vi är som JavaScript-programmerare. Ja, det är väl ett sätt att beskriva det på. Och så liksom förstå nyttan då med egenskaperna jämfört då med public och private, vad det nu kan vara för någonting. Va? Nämligen att, oh, wow, vi har ett int här, men jag kan bestämma vilket talområde verkligen det är som jag ska representera. Kort om egenskaper. Och det här allting handlar om att kapsla in och skydda data på det ena eller andra sättet. Eftersom vi kom igång 10 minuter sent så ska jag dra över 20 minuter. Nej, vi får se. Jag ska bara introducera det här lilla exemplet som tärningar ska kastas. Jag ska inte göra det här färdigt på långa vägar. För den här presentationen presenterar hela applikationen. Och den här visar steg för steg. Allt ifrån fält till egenskaper till konstruktorer till metoder och sådana här saker. Och även statiska medlemmar. Så den här rekommenderar jag definitivt att ni tar och kikar på. Och sen är det väl ändå så också, om jag inte missminner mig. Att det här exemplet då, det avslutande exemplet som jag inte kommer att köra igenom från början till slut, det finns också
just på GitHub också, en fullständig implementation. Va? Men presentationen i sig visar hur steg för steg liksom, hur man kommer till den färdiga lösningen. Va? Rekommenderar starkt att titta igenom det här. Ta en halvtimme det tar eller hur lång tid det nu tar att kika igenom det. Kika igenom den färdiga lösningen. Jag kommer bara introducera problemet här. De första stegen här egentligen. Va? Okej? Okay. Det här handlar om, det är såklart tärningskast då. Nu ska vi inte göra som en valslagningsfirma gjorde för några år sedan. Om hyrde en helikopter och åkte till Grönland. Eller om de åkte till Grönland och hyrde en helikopter snarare. Och sen så tillverkade de två stora tärningar och letade reda på en glaciär med lagom lutning på. Flög upp och släppte tärningarna och sen så fick man ju slå vad på vad det blev för något utfall. Det är ju ett sätt att simulera tärningskast eller utföra ett tärningskast, va? Och så la de ut det där klippet på YouTube och så 14 dagar senare så fick man reda på svaret. Och för att ni ska slippa sitta här och fundera på vad det blev för någonting så kan jag tala om att det blev snake eyes. Det vill säga två stycken ettor. Så valde de att göra reklam och jag brukar spela upp den här, men eftersom det är statlig verksamhet som inte får vara reklamfinansierad så avstår jag från det i år. Utan vi ska göra det här på ett mycket, mycket, mycket enklare sätt. Eller? Jag för mig att det står där, ja. Nämligen vi ska skriva C-sharp-kod för det här. Och det som vi är intresserade av just med en tärning då, som en normal tärning, det är att vi vill antingen få ett värde, 1, 2, 3, 4, 5 eller 6, va? Eller hur? Hur kan man fixa till det här då? Ja. Vi kan väl ta och jobba med en klass som heter random. Som man använder sig av i .NET-världen och i C-sharp följaktningen då. När vi ska jobba med någonting som man benämner då i de här sammanhangen som pseudoslumptal. För det finns inga äkta slumptal. Eller ja. Mm. Pseudoslumptalen, de är alltså när man drar ett tal härifrån eller genererar ett slumptal med hjälp av random där, så går den in och tittar på tiden i datorn. Och så efterifrån det så har den det som ett frö. Där den sen med hjälp av matematiska beräkningar räknar fram nästa värde. Så ger vi den samma frö hela tiden så får vi alltid exakt samma sekvens med slumptal. Det är jättebra om man håller på med simulering av produktionssystem, om man är maskiningenjör och tycker det är jättekul med negativa exponentialfördelningar och allt annat skräp. Nej, det var inte roligt. Det var roligare att stå här och undervisa. Men pseudoslumptal, med hjälp av dem så kan vi alltså återkomma en exakt samma slumpmässiga sekvens med världen. Va? Är det som så vi är ute efter äkta slumptal, då får vi väl lyssna på rymdbrus och annat sånt där utgår från det då. Det är väl ett sätt att göra det på. Men i den här världen då som vi ska leka i, där håller vi oss till pseudoslumptalen som är baserad på tiden i klockan. Eller i datorn som utgångspunkt. Så, okej, okay, vi kan väl skriva den här koden då. Random och så new random och så vidare. For random är lika med new random. For result är lika med random next. Ah, vad fasen. Next så. Och next den är ju överskuggad, så den finns en förskräcklig massa olika varianter, inga parametrar, några parametrar och det som man ger här, det är minvärdet va? Ett ska det stå där. Och sen ska vi ge maxvärdet då, men det är inte inklusive. Så skriver jag dit en sexa här nu så får jag slumptalsvärden 1, 2, 3, 4 eller 5. Inte dock 6. Så det är från och med 1 till det värdet som jag skriver hit. Så ska jag ha värden mellan 1 och 6 då får jag skriva dit 7.
Så det är alltså från och med 1 till 7. Inte till och med utan till 7. Sådär, så kör vi det där. Och så slumpade det sig som att det blev en etta. Och det styrdes av alltså när jag startade exekveringen av programmet. Alltså det är det som bestämmer vad det är för någonting som slumpas här. Och nästa gång så är det ett annan tidpunkt så råkar det bli en 4. Och så går vi ut på stan. Och så frågar vi, vad gör det här programmet? Jag tror inte mormor Agda kommer att svara, men det där simulerar tärningskast, det förstår väl alla. För så är det inte, för det där är inte beskrivande nog va, egentligen, att det här handlar om tärningskast. Så vad gör vi då? Ja, man tittar på de här pojkarna och flickorna som satte ihop ramverket en gång i tiden, så valde de att skapa en typ som heter random för att skapa slumptal. Det var ju jävligt bra namn, eller hur? Ja, det rätt är ju intuitivt. Så jag menar, vill vi på något sätt här nu då symbolisera en tärning med tärnings i vår applikation, så är det rätt så smart för att vi skapar en tärningsklass va? Okej, vad ska vi döpa klassen till tycker ni? Vad heter tärning på engelska? Die. Ska bara veta hur många gånger jag har fått dice genom åren på den frågan. Mm. Men det är tärningar det. Nu ska vi ha en tärning och då är, gäller det att vi namnger det här på rätt sätt. Och då kan man fundera på egentligen, vad är det för någonting som en tärning har? Vad är det för någonting som en tärning kan göra? Då är vi tillbaka till det här med operationer och attribut va? Okej, en tärning, ja, röd tärning, de är trevliga. Och sen tycker jag det ska vara vita ögon på dem också. Jag gillar inte guldfärgade ögon. Så är det relevant? Om vi tittar på attributen, vilken färg tärningen har, vilken färg ögonen har. Ja, det kan det ju vara om vi har någon form av grafisk representation här. Men det har vi ju inte. Utan det är en konsolapplikation. Det enda som är intressant här är antalet ögon som tärningen visar efter ett tärningskast. Face value. Säger vi väl på engelska då. Okej, vad kan vi göra med en tärning då? Vi kan skaka den, vi kan slänga iväg den, vi kan kasta den, vi kan rulla den, vad det nu är för någonting. Men det, vi håller det enkelt här. Vi kan kasta en tärning, säger vi, throw. Så vi har alltså ett attribut och en operation. Och sätter vi det här till C-sharp så har vi ett fält. Och vi har en metod. Till att börja med. Så det är väl bara att sätta igång då. Fält var det frågan om. De skulle ju alltid vara privata. Och det där vill vi ju garanterat på något sätt kapsla in. Så. Ja, det finns lite mer varianter eller finesser i det här verktyget. Sen var det väl if value är mindre än 1 eller value är större än 6. Det är ungefär samma grejer här va? Oj, throw new argument. Nej, det var fel. Det var fel undantagligen. Så här, jag har fixat ett fält och sen så har jag kapslat in det här. Jag säkerställer att det här fältets värde inte kan få något annat värde än 1, 2, 3, 4 eller 5 eller 6 va?
tack vare att jag har ett fält som är privat som jag kapslar in i en publik egenskap, och den publika egenskapen har en getter och en setter, och det är setten som verifierar och kontrollerar det här. Det är helt omöjligt att skapa ett objekt som inte har värdet face value värdet 1, 2, 3, 4, 5 eller 6. Eller hur? Eller inte? Har jag någon konstruktor här? Nej, det har jag inte. Okej, vad händer när jag instanserar en tärningsobjekt då, av typen die? Och då går defaultkonstruktorn som automatgenereras, och den säkerställer att fälten initieras till sina standardvärden för respektive typ. Okej, underscore face value har datatypen int. Vad har vi för de standardvärde på datatypen int? 0. En noll mindre än ett, jaha, det är det. Så därför så kan vi alltså skapa här med andra ord en tärning som har inga ögon alls när vi har kastat den. Inget bra. Nu måste vi fixa till på något sätt, va? Och innan vi tittar på det så kanske vi kan ta och titta på den här operationen som vi vill göra då. Och den är väl publik den. Och vi struntar i returnera något värde, säger vi här. Vi kallar den throw. Med stort T då, annars blir det namnkonflikt. Och när vi kastar en tärning, vad innebär det då? Jo, det innebär att vi vill göra precis det som står här. Bara att det är ju face value som ska tilldelas det här värdet. Va? Och nu får den ju ett värde mellan 1 till och med 6. Så, jättebra. Men defaultkonstruktorn, den gör just precis det som det står här, det vill säga ingenting. Vilket leder då till att underscore face value kommer få värdet 0, och det är inte godtagbart. Vi kan liksom inte plocka ut en sprillans ny tärning ur förpackningen och finns inga ögon på den, va? Det är det där, så som det är skrivet nu, va? Så vi kastar väl tärningen då. För när vi kastar tärningen, vad händer då? Jo, då slumpas ut värde. Skitbra. Jag tror det blir lite enklare om man går ut på stan och frågar. Vad gör den här koden? Och då syftar jag alltså på de tre sista satserna där. Är man någorlunda bevandrad i det engelska språket så fattar man ju att aha, vi skapar en ny tärning som vi kastar och så får vi tag i liksom hur många ögon som visas. Och nu har vi nämligen kapslat in ett beteende här och använt oss av vettig namngivning. Vi har identifierat några, eller ett i det här fallet, attribut som är intressant, och vi har identifierat en operation som är intressant också. Och helt plötsligt så har vi någonting som är mer eller mindre självbeskrivande, va? Så genom att kapsla, alltså analysera, göra en schysst design, använda sig av bra namngivning och sådana grejer, så har vi lyckats skapa kod som är mer eller mindre självbeskrivande. Och det är det som den här uppgiften handlar om. Den här uppgiften som är så långt som jag har skrivit koden nu, det är katastrofalt, för vi kommer ju upptäcka att när vi kastar tärningen så får vi exakt samma resultat. Typ. Ah, det var ett skifte. Från 6 till 5. Fungerar. Nästan. Då måste man börja fundera på varför beter det sig på det här viset då? Klockan hinner inte gå så himla mycket, men däremot i och med att jag gör så många som 1000 tärningskast där, så hinner klockan att gå ett tick.
varför vi får ett annat slumptal. Så vi får väl kanske, nu har jag ingen aning, vi får 506 och så får vi 505. Det är ingen bra slump det där, va? Hur löser vi det här då? Det är det ni får ta och kika igenom den här presentationen, och så kommer vi in på lite statiska medlemmar i klasser och så vidare för att lösa det här problemet som det här är. Så jag rekommenderar som sagt att ni tar en kik på den här presentationen om lite drygt 20 bilder. Som visar det här steg för steg och finns lite kommentarer som kan vara värda att läsa. Alltså, ja, hur kommer jag egentligen fram till det här igen? Finns det lite beskrivet angående attributen och operationerna, och sen så det här känner ni väl igen, va? Okej, jag returnerar inte void här, eller returtypen inte void utan int här, men ja. Finns det väl lite att läsa här och dra lite slutsatser av förhoppningsvis, så att ni blir mer byxade beträffande den objektorienterade programmeringen i C#. Beträffande egenskaper, konstruktorer, metoder, statiska medlemmar. Kika igenom det här, rekommenderar det starkt. När jag har kikat igenom det där. Jag vill säga det som jag sa i början här också. Titta även på föreläsning 4 som pratar om arv och sådana bitar. Men eftersom jag inte har någon smartboard i den här föreläsningssalen, så är det svårt att genomföra den föreläsningen på ett bra sätt. Så det är bättre att ni tittar på den inspelade. Så föreläsning 3, kika på Die Hard-exemplet här när tärningarna ska kastas. Kika på den presentationen. Ni har den färdiga koden på GitHub. Och sen så tittar ni även på föreläsning 4, så är ni hemma med det här. Under förutsättning att ni greppar det här också, såklart då. Okej, det var allt för idag. Tack för idag.